Och nu Karl-Erik Velin. Vi ska lyssna till en inspelning från uruppförandet av Karl-Erik Velins Ett svenskt requiem. Och det ägde rum i Stockholms konserthus i december 1977. Det bygger på texter ur den svenska psalmboken och delar av ett brev som Carl von Linné skrev 1767 till en vän som mist sin hustru. Velin har ofta låtit sin musik kretsa omkring tankar om döden, bland annat i de fyra kinesiska sångerna för kör och i flera kammarverk. I programbladet till det här första framförandet av requiet citeras han så här: "Jag har som komponist alltid bejakat det konstruktiva och nyfikenheten i livet. Men jag hatar och avskyr tanken att livet en gång ska sluta. Hur kan jag då med bibehållen självkänsla våga beskriva lyckan av döden som en befriare, som jag djupast inne känner som ett hot?" Och i samband med det här uruppförandet 1977 talade Velin också om att han gärna skulle vilja ha en helikopter stående på konserthusets tak ifall lyssnarna missförstod vad han ville uttrycka bakom de skenbart enkla tankarna i texterna. Velins requiem är inte någon kyrkligt tröstande musik. De texter som Velin valt ur Linnés brev lindrar knappast sorgen. Så här skriver Linné: "Då livet gavs oss och döden. Tänk efter vad vårt eländiga liv är. Tårar rinna lidande. Vi oroa och plåga varandra. Sannoliken någon skulle mottagit livet om det ej utan vetskap hade givits honom. Lycklig den som döden mött. Han återstår för oss eländiga." Så skrev Linné. Uppblandat med detta några psalmtexter på Bachs vis, också de utan tröst, förutom det ställe i mitten av verket ungefär där bilden av den gode herden för ett ögonblick skymtar förbi. Velins förhållande till Bach åskådliggörs också av en stort upplagd fuga, och liksom i flera andra verk citerar han här en annan tonsättare. Det gäller mellansatsen i Bartoks tredje pianokonsert, musik som man brukar säga återspeglar dennes aningar och tankar om döden. Och Velin har också citerat sig själv. Tonen E har en viktig roll mot slutet av requiet, och detta relaterar han till orkesterstycket Pereo, Jag förgås. Och nu ska vi höra ett svenskt requiem av Karl-Erik Velin framföras av Björn Haugan, tenor, Erland Hagegård, baryton, och Stockholms filharmoniska kör och filharmoniska orkester. Dirigent är Herbert Blomstedt.